Ja, fortfarande på Copayam. Talén och jag har suttit i byn och ja, hela dagen, klockan är 6 här nu, så att jag sitter där sedan 12 kanske. Och nu är vi på väg hem. Och ja, vi ska se hur det ser ut på vägen hem till oss här då. Om jag får igång den här jäkla moppen bara. Så. Nej. Nu ska vi se här. Nej, fan också. Då åker vi här, ska vi göra. Vi kör i tvåan där, tror jag. Här ska vi upp, vet du. Härlig fängs. Och här ligger lite bungalowställen. Fast det är inte här vi bor. Där vi bor en bit till. Oj. Oj, oj, oj. Hippie bar. Hit ska vi... Är det imorgon, det tror jag, det är party här. Vi ska ner här. Oh. Ah, fan, det var en jäkla bit när vi är framme hos oss, tror jag. Ah. Ah, det är där borta någonstans. Vi hörs sen.